Okej, okay. So you know the drill. Just recap the week. Yeah. Otroligt nöjd att sätta en putt på sist där jag puttade bättre idag. Det varit en tuff vecka på greenerna. Kanske alla haft lite svårt. Men otroligt snabba, svåra, hårda, torra. Men i det hela taget är jag nöjd. Jag tycker jag spelar bra från tee speciellt. Träffar väldigt många fairways. Gör det här spelet lättare. Sen är det alltid man kan hitta grejer man måste jobba på. Men jag är nöjd. Jag är nöjd. Det är inte så många slag som skiljer. Jag tror 5 slag just nu till en vinst. Så, för att hitta de slagen så får jag nog förbättra mig lite. Men jag är nöjd. Perfect. Thank you. Thank you.